God afton gott folk och välkomna till Gillstugan. Idag är det ju faktiskt serietidningens dag. Och dagen till ära så tänkte jag berätta lite om vad jag började samla på inom serietidningarna. Jag har ju en hel del olika serietidningar, men den tidningen som jag blev introducerad först för, det var ju först och främst Kalanka & Company. Men det var ingenting jag samlade på, utan man prenumererar på det och så. Men när jag fick ta över min farbrors serietidningssamling, där fanns bland annat Fantomen och Buster, gamla Buster, och även Spindelmannen och Hulken. Men jag fastnade extra mycket för Spindelmannen, så därför så började jag köpa på mig många av de här äldre tidningarna. Många av dem jag fick av honom, de var ungefär där från 79 till, ja, men 84 ungefär, däremellan. Så jag har fortsatt att samla på de äldre numren. Det är ju oerhört charmigt när de försöker svära på ett sånt här oskuldsfullt sätt i tidningarna som var anpassat för barn och så. Här har vi ju en bunte med tidningar som jag samlar på. Här har vi Spindelmannen 1979. Det är den tidigaste tidningen faktiskt som jag har. Det är ju inte den första tidningen som kom. De kostar lite mer. Det finns ju såklart från 78 och 77, 76 tror jag han var med först. Jag kan inte ta gift på det, men jag gissar på det. Jag gillar nu de här äldre tidningarna främst. Just för att de är så oerhört charmiga. Och äventyrarna, de var väldigt välskrivna. Och inte för allvarliga. Det var liksom ett häftigt äventyr utan det här våldsamma, övervåldsamma som dagens serietidningar möjligtvis kan ha. De försökte ju ändå anpassa det till alla åldrar. Jag har ju såklart lite tidningar från 90-talet och så också, men de är ju lite grövre. Kidsen, de suktar efter lite mörkare tidningar, men jag håller mig till de här från 70- till 80-talet. Så detta är mina favorittidningar kan man ju säga. De jag började samla på. Jag önskar er en fortsatt bra serietidningsdag. Och hoppas att ni alla där ute läser minst en serietidning i alla fall. Jag försöker ju hålla igång den här Focuscomics-hashtaggen på Instagram. Jag kämpar med den. Det är inte lätt, men jag önskar att jag kunde läsa mer. Men i sommar, jag ska läsa så mycket jag kan. Jag har mycket att ta igen. Men tills nästa gång så säger vi ha det gött. Hej!